Skynda dig. Vi har Kings and Kellys, Ish och La Coupon. 4 delar vatten, 2 alkohol. Bitter fingers, bäst ut så skål. 60 spänn i dörren, 20 garderob. Vi går på krogen, då är det raka rör. Köp med någon klubb men ingen jävla likör. För offer upp är ingen glad amatör. Inga svennar hyllar denna nonnas guldmedaljör. På krogen, du vet vi kör som vi kör. 25-4 utan tillbehör. Vi super mer än någon människa bör. Vi stannar längre än de flesta gör. På krogen eller utanför, där man blir plockad in på snuvförhör. För någon man inte längre brukar göra. Vi dricker mer än dödligt sjuka gör. På krogen när man är liten och skör. Så jävla sliten, besviken och mör. Du börjar undra vad du lever för. Du mår precis som alla andra gör. På krogen där bärsen smakar smör. För de har aldrig tvättat ut tappens rör. Där man får pris utav en sur servitör. Och man blir kallad för din jävla konnässör. Du borde fatta vad jag snackar om. Om du vaknat upp på morgonen i en trappuppgång. Om du fastnar med livet i en flaska rom. Om din största idol är Fille Pettersson. Du borde fatta vad jag snackar om. Om du vaknat upp på morgonen i en trappuppgång. Om du fastnar med livet i en flaska rom. Om din största idol är Fille Pettersson. Vi har Kings and Kellys, Ish och La Coupon. 4 delar vatten, 2 alkohol. Bitter fingers, bäst ut så skål. 60 spänn i dörren, 20 garderob. Han frågade sen till barpersonalen om det var okej att ta ett par bärs i baren. Han var den sista som var kvar i lokalen. Och de hade stängt så de bad han att dra hem. Men han skulle stanna för han ville ha en stor stark. Började bli spillig, kalla diskar efter storvall. Ställde sig upp och tog tag i ett bordsall. Men han inte kasta för en vakterna tog han. Och slängde ut han utan öl. Och utanför stod i snuten så han kutade. Balansen den svek så han stupade. Man kan bara tänka sig hur denna saga slutade. Du borde fatta vad jag snackar om. Om du vaknat upp på morgonen i en trappuppgång. Om du fastnar med livet i en flaska rom. Om din största idol är Fille Pettersson. Du borde fatta vad jag snackar om. Om du vaknat upp på morgonen i en trappuppgång. Om du fastnar med livet i en flaska rom. Om din största idol är Fille Pettersson. Det var raketer, fan nu har det hänt igen. Man vaknar upp förvirrad på akutmottagningen. Med dubbelledare man fjättrar i en sväng. På inrådan av självaste överläkaren. Jag frågar vad jag kommer ihåg från förra lördagen. Jag svarar att det sista som jag minns är AL5. De säger att jag hoppat från ett hus på Hisingen. Av skadorna att döma var det andra våningen. Du borde fatta vad jag snackar om. Om du vaknat upp på morgonen i en trappuppgång. Om du fastnar med livet i en flaska rom. Om din största idol är Fille Pettersson. Du borde fatta vad jag snackar om. Om du vaknat upp på morgonen i en trappuppgång. Om du fastnar med livet i en flaska rom. Om din största idol är Fille Pettersson.